Vilken whiff. Tjena Mattias, min frickin' broder. Hej Mark, hej Edda Bedda. Trött på. Tjena Melvin. Because I'm falling. To patrol the car. Kjoke med på banan, vet du. Heavy sniper som jag vill ha. Åh shit, jag hade ingen. Åh, är ju. Skärpning. Försök inte pickaxa mig, din lilla gris. Jag var Tribe. Tjena Nico min bror, det är länge sedan jag såg det här nu. Vi sa ju att det skulle bli ändring på dig. Tillbaka hela vägen till Salty, nej det orkar vi inte. Och då menar jag typ bullen, precis. Du får en sån till. Oj, vilken whiff. Han berättade dock vad det nästa en till. Någon mer där uppe. Kom igen, trippel. Trippaloska. Nej, en till då. Jag får en chans till. Han står ju så still. Pika då. Okej okay då. Never mind. Hej Gamecrosser. Dias YouTube. Tack så jättemycket för subben och välkommen till kanalen. Kung är du borde. Detta hatar jag. Fan, släpp in mig. Jag har ett jävla träd i vägen med. Här så åkte jag ner. Och där var nära att jag hoppade ner mina män. Jag är lite stressad just nu, jag måste gå. Ja, jag måste gå efter det här gamet, Peking. Hej Berglund-duon. Det är därför jag bara löper, jag måste hitta folk. Vi hinner inte sitta och kampa i jävla... One by ones nu alltså. Typ som han, snubben här borta. Eller han dött? What the hell? Hopp. Kul.
Killrekord 21, Theo. Hassa. Har det bäst Mindstar, kung du borde. Jag måste gå. Var har vi nästa? Tjena Rasmus, hej blomman. Nice Wilmer. Så är det bara en jäkla boll som glider omkring. Jag orkar inte. Okej då, det är en till. Nu kör vi. Snabbt ska det gå. Två kvar. Tjena Ralle. Vad har vi dem då? Place. Där har vi. Fan skulle den hjälpa, tyckte du? Alla har guld i vapen. Jämt och ständigt. Tjena masken, välkommen. Glöm inte att subba allihopa, glöm inte att prenumerera, glöm inte att likea streamen om ni är nya. Klockan är 20, hur ska jag sticka 20? Jag måste dra alltså. Tjena Combat, hur mår du? Tjena Viktor Engström. Sista, jag ser han. Let's go. Jag är så jävla oförsiktig. Jag fattar inte hur ens lever fortfarande, om jag ska vara helt ärlig. Har det gått dig? Hej Otto och Alfred. Tack så jättemycket allihopa som har kollat. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Glöm inte tumma upp denna videon. Så hörs vi i nästa livestream. Ha det gott, hej.